Hej hej! För något år sedan så började jag göra research kring en viss form av psykologiska tekniker kan vi kalla dem, i syfte att försöka sammanställa det i en bok. Och eftersom jag är jag så började jag också fundera på om jag kunde ta de här teknikerna ett steg till, om jag kunde hitta på roliga saker med dem. Och jag fick lite idéer och jag tog en kamera, sprang ut på stan och filmade de här idéerna jag hade och klippte ihop dem egentligen bara för mig själv. Och sen sammanställde jag boken och den är nu klar. Och de här idéerna, filmerna som jag gjorde från början bara för mig har jag nu spritt på Facebook och YouTube. Det är mycket möjligt att du under de senaste veckorna har sett några av dem. Jag vill att du ska välja 3 djur att tänka på. Så du ska få göra ett val. Väldigt enkelt val. Mina fingrar närmare bestämt. Det hela är psykologiskt. Många antar för det första att sten kommer komma ut. Men det är inte sant. Det första kommer ut är alltid sax. Så det är ett enormt predikament att vara fast i marken och inte kunna ropa på hjälp. Nej. Nej. 1, 2, 3. 2-0. 1, 2, 3. 2-0. Och jag hade ingen aning om, jag kunde inte föreställa mig att det skulle bli en sån kontrovers om de här filmerna. Jag blev beskylld för allt möjligt. Jag blev beskylld för att det skulle vara fake, att allting var riggat, att det betalda skådespelare, det ena med det andra. Och det är givetvis inte sant. Ingenting i de här filmerna är uppgjort. Det som händer där, det är så de psykologiska metoderna fungerar. Och det ironiska med den här kontroversen, det är ju inte bara att det faktiskt fungerar, utan att de personerna som anklagar mig för fejkare själva ju använder sig av de här metoderna dagligen. För det bygger ändå på hur vi kommunicerar med varandra. Så vad jag har gjort är att de här metoderna och många till har jag sammanställt i den här boken som heter Maktspelet. Som nu är färdig, kommer finnas i handen vilken dag som helst. Men då vill jag vara tydlig med att alltså, det här är ju inte en manual i hur man får någon att välja rätt finger eller hur man får någon att fastna i marken. Därför att en sån bok skulle vara väldigt lite praktiskt värde i vardagen. Istället är det här ett sätt att försöka se på makt på ett nytt sätt. Att inse att makt kan inte bara vara kul utan faktiskt vara bra för andra också. Så att jag försöker lära ut ett sätt att använda makt så att folk mår bra av det och du lite grann får som du vill. Så jag hoppas att ni kommer tycka om den, även om ni inte lär er att sätta fast någon i marken. Och apropå det, för er som tyckte att det var lite taskigt där med hon som stod på trottoaren, så gick jag givetvis tillbaka 20 minuter senare för att ta henne därifrån och kolla att allt var okej. Hej Elin! Hur känns det? Creepy. Vad tror du händer om jag tar det på axeln igen då? Fastnar du då? Nej. Inte? Nej. Nej, vi provar. Vad händer? Kan det gå? Gör det. Kom då.